Universum är ungefär tre gånger så gammalt som jorden. Hur gammalt är universum? Svara i grundpotensform. Jorden är då 4,5 gånger 10 upphöjt till 9 år. Så universum är då tre gånger 4,5 gånger 10 upphöjt till 9 så det jag måste göra här är att räkna vad 3 multiplicerat med 4,5 är. Det här kan man ju antingen dra i huvudet eller ställa upp så här. 4,5 gånger 3. Så här. Oj. Gånger 3. Och så sen 5 gånger 3. Det är 15. 1 i minne. 4 gånger 3. Det är 12 plus 1. Det är 13. Och så sen har vi ett kommatecken. Så vi sätter det efter... Vi ska ha en decimal här. Vi har en decimal här. Så då får vi 13,5. Så svaret blir 13,5 gånger 10 upphöjt till 9. Svarar vi så här så får vi inte rätt eftersom vi har inte svarat i korrekt grundpotensform. Det här talet ska vara ett tal som är större eller lika med 1 eller mindre än 10. Nu ser vi att det här är ju större än 10. Så det jag måste göra det är att jag måste flytta decimalkommat ett steg till här till vänster. Så att jag får 1,35. Och när jag flyttar decimalkommat ett steg till vänster så ökar den här exponenten med ett steg. Så det blir 10 upphöjt till 10 år. här då. Likhetstecken. Sådär. Så svar. Universum. är cirka 1,35 gånger 10 upphöjt till 10